Välkomna till Puttsnack och Rom special. Thulin nu anlände i natt vid ett snåret och har våra superrum fin utsikt över Rom. Jan och Mia klagade över att de hade fått ett sånt litet rum. Vi får se om vi kan titta in och se hur de har det här. Här ska vi se. Jag kommer till. Välkommen in till det här lilla rummet. Palatset. Vår lilla balkong här. Något större än deras rum i London, tror jag. Ja, gånger fem eller någonting skulle jag säga. Ja, många. Då är då vi är ändå fyra personer i det. Ja, 60 kvadrat eller något kanske. Ja. Så. Vi har ett upphöjt man cave där. Ja, precis. Ja, där kan vi inta. Ja. Någon destillerad dryck eller någon maltedryck kanske. Hej Janne, idag gäller dag ett, vad är det för spelform? Idag är det poängbogey, vi börjar vänligt här, men det är singelspel å andra sidan, så idag får alla stå för sina egna resultat fullt ut. Men det sätter ju prägel på resten av av tävlingshelgen också. Ja. Mia är lite skadad. Nej då, det ska jag inte. Jag har bara lite sån här... elektroder i axeln. Ja, det blir nog som vanligt uselt spel och 35 poäng. Ja, det är nog Ja, och vi går vidare och ser hur fru Runne har det. En bedårande utsikt där. Och det är ganska bra väder. Det är 20 grader här snart. Fru Runne laddar här för fullt. Dina möjligheter på Italien-touren. Ja. Svårt att säga. Lite instabil form. Men ja. Känns ändå bra. Skamgränsen är nog, ja. Kommer jag inte nå i alla fall. Runne och har ett ganska schysst hotellrum. De är kanske någon kvadratmeter mindre. Gigantiskt badrum. Vi ska se om vi får lite ljus här. Så ja. Ja, ska vi överraska Janne. Startkittet till nästa års Malganopen här. Ja, underbart. Får man ha den nu? Ja, eller? Jag kan ha min också. Jag kan ha min med. Hustru, skrattar du? Ja, men titta. Kolla! Det är helt okej. Okay. Den är, ja, jag tycker de är snygga. Ja, Katarina. Härligt att vara i Rom. Nu kör vi. Jajamensan. Du var en ganska stor bil här. Ja, det var fantastiskt. Vi fick in fyra. Ja, vi fick ta loss två baggar, va? Ja. Fyra med fodral och, ja, och bagage. Ja, det var bra gjort. Allt går om man vill. Vi satt en mös i baksätet, Mia och jag. Ja, det blev lite jobbigt för att sitta långt ifrån varandra nu, 10 centimeter. Jag håller oss ifrån. Ja, vi väntar på att Thulin ska komma ur sitt lilla residens. The big room. Ronny har fixat frukt till eftermiddagen. Ja, då har vi precis slagit ut dag ett. Circolo del Golf di Roma, Acqua Sante. Italiens äldsta golfbana från 1903. Bildar av några engelsmän. Kort förhållandevis, men det gäller att vara rak. Idag gäller det poängbogey. Och en och en halv, en respektive en halv poäng. Eller något. Janne Teko, vi får se. Och det är bra väder, det är 20 grader. Vi kom till hål 3. Mia. Fairway. Tufft hål. Bra golvslag! Annars är det Jan och Katta som inlett med två par. Runde puttar uselt, men det är många hål kvar. Fantastiskt. Och vädret är ganska bra. Lite för mycket vänster.
var låda. Vi planerade noga och stannade och köpte lite iskall cola som hade varit gott att ta fram nu, älskling. Har du en cola? En Passus, den var inte iskall, den stod på hyllan i affären. Tror du den är kallad nu? Ja. Den ligger i bilen. Här maken lite sur efter att blivit stulen på tre bogis och hustrun glömt cola. Lite tjurig, ja lite tjurig. Tulin. Och startat bra. Haft en bra kontinuitet med driven. Fint par 4. Handicap 5. Spelar bort mot Colosseum. Så bra. Ser bra ut eller? Sitt. Uff. Katarina slår en bra drive. Och den studsar in va? Lite lång. Ja, Robert, har du tid att titta på känslan här, Janne, att Robert är i närheten? Robert är nära. Ja. Janne slog en mycket toppad studsande boll som rullade över den här bron. Edlands karma är bra. Hoppas inte han sticker fel sina patienter om han har tappat dem hemma. Har vi kommit till hål? Ja. Katarina puttar för par. Bra skick på grina, rullar bra. Inte riktigt sand men inte så långt ifrån. Helt okej. Okay. Klar, bra femma. Janne för par. Visst, inga problem. Bra fyra. Bra. Hål 8, handikapp 1, Janne. Vad säger vi så här långt? Grymt bra bana. Imponerande. Parkbana, lite kuperad. Väldigt bra skick. Rullar bra på grinerna. Ja. Känns fin layout. Snäppet bättre än Göta Strömrovet på lördag. Om du kunde åka med Ronny Tors någon gång för att uppleva lite av livet. Jopa nu då, Torp Andrea. Simma. Ja, Mia, trivs du? Ja, varmt och soligt. Så skönt. Ja, visst är det gött. Ja, en cola vore gott. Ja, Katta, en cola du som har. Ser bra ut. Oj. Janne är närmast hål. Närmast hål, 3 meter från pinnen. Dagens bästa Janne, ja. Det var det va? Ja, absolut. Vem hade valt det så närmast hål förresten? Ja, det jag. Det var du, ja. Men det var... Jag har gått här ett par gånger. Ja, precis. Så vet jag. Ja, vi är ute igen. Vi tog en öl i sommaren här efter 9 år. En stor öl som visade sig vara 0,66 centiliter, eller 66 centiliter. Lite yrselvarning första hålen här. Fruro nu. Nej, jag missar hela över då. Ja, rasten över. Åh, oh, titta. Titt. Nej, det var så fast hela. Maken. Den är torr. Ingen green trip. Jättefin golfbana. Bra på 3 här. Mia behöver slå upp den här nära för att ha en chans. Bra golfslag Mia. Den är farlig. Och den är för lång. Den rullar av. Men det var ett väldigt bra slag. Ja, det var inte meningen.
meningen att det skulle bli så. Men varför har du järnfyran? Ja, men jag har känt mig lite kort nu många gånger. Nog för att det är kort, men alltså, det är inte det blev så den för, på det då viset. Blev den för lång. Kan det vara så? Det är så bra. Janne, du tänker också som dem. Snilla spekulera. Magnifik sommarkväll. Tror hon värmer upp och få ordning på sitt spel lite. Farlig. Stanna där. Kanske. Mentalt så kändes det så. Mentalt så gick det ner och rilla pegglarna. Men det kan ha stannat om det är lite tjock gräs där. Jag hoppas på det. Tjocka in den. Bra, Katta! Så det brukar. Men man måste... Jag gick ner lite, jag duffade. Du ser ju att jag var märkt av den där. Samtidigt, du är 7 meter från flaggan, så egentligen... Det var bra slag. Man kunde få... Bra slag! Ja, Mia! Oj, vad snyggt! Oj, oj, oj! Kulin i problem. Oj, Janne. Bra serve i fel ruta har vi visat. Vi är alla mänskliga. Få, men, bra, bra drives, men där går inte hålet. Vi får se. Kanske inte så illa ändå. Det kan fungera. Men gärna över träden. Så precis. Är det löst. Pinjeträden består till 90% av, ja, inte luft. Bara. Bra, Mia! Däråt, eller? Riktigt bra! Gnällkärringar. Ja, det är bra som helst. Hur bra som helst. Jag är nöjd med min träff även om jag slog något fel håll. Bra, Katta! Skillnad nu med vikten. Maffigt hål med en stor damm innan inspelet. Ja. I högerläge. I högerläge. Vad sa du att? Nej, hon vill inte stå. Jag förstår inte varför. Hål 15. Det börjar bli mörkna lite grann. Klockan drygt 4. Solen är upp en timme till. En mycket vacker golfbana. Temperaturen har gått ner någon grad. Och det känns som Akan och Thulin tar hem det här. Vi får väl se, det är mycket golf kvar. Och så väntar en fantastisk restaurang, tyckte jag, Tibon förra året. En familj med 2 småttingar som spelar bra golf går framför. Och italienska föräldrar. Där chippar in lite kort. Lite kort. Hål 17. Ytterligare ett bra hål. Sista 9 har varit riktigt bra. Tuffa. Janne spelar bra. Jag är nog på handikapp eller något bättre till och med. Och 9 och
kamp om andra platsen. Frun har tungt alla paket. Så att, får vi se om Janne kan få upp 153 meter och behöver slå en liten drå. Mycket pinjeträd i vägen. Bra träff, men får ingen drå. Ja, han har en chip därifrån. Gigantiskt långt avslutningshål. 370 meter från gul tee och mycket för långt för dem. Bra Mia! Har jag får gratulera till segern till Lina, även om vi har ett hål kvar. Väl spelat. Ja, det var ett hål som sänkte skåren idag. Men i övrigt är jag grymt nöjd. Jag slår bollen dit jag vill. Tidspelet har varit grymt bra faktiskt. På något sätt kanske en liten fadäs här på sista. Men å andra sidan gäller det inget längre. Nej, så. Nej. Nej, men jag tror runt handikapp och då har vi inte slått. Ett sämre handikapp just nu. Ja. Så en birdie, om du nu kan slå 260 meter upp. Jag tror att det räcker med ett par slår på handikapp. Ja. Tänkte du skulle sänka till imorgon då? Ja, du tänker så. Ja, just det. Är du nöjd med banan? Ja, fantastiskt bra. Det är riktigt bra. Ja. Över förväntan. Bra skick. Mycket bra layout, riktigt tuff avslutning. Sista nio, långa hål. Just nu så vandrar vi upp för slalombacke, 370 meter. Och Sudin har väl 200 kvar just nu. Ja, och bra skick på grinar. Vi håller tummarna att det är samma mån. Jag gissar finishen är något sämre, men ändå helt okej. Katta enar folket. Fyra enar och en fru. Det är en bra. Bra catchen. Janne, pinjeträdet, Thulin. Ja, lite väl feg. Ja, men den är med. Ja. Första dagens rond är slut och en mycket bra golf på honom. Och poolen är öppen. Men barn får vänta tills imorgon. Mycket trevligt. Läckert. Härlig stil. Italien är det som bäst. Välkomna till Puttsnack dag 2. Vi tar en kort intervju med dagens ledare Jan Thulin som blickar ut över Castello. Gandolfo. Ja. Känns som vi får banan för oss själva här också. Ja, precis. Inte så högt tryck. Per och jag var här förut en jättefin golfbana. Det är ju en vulkankrater det här. Det är lite längre hål. Och så kommer man här i tian. Man kommer upp nian där och 18 där sen. Vad är ettan med den där? Där. Ivel. Ja. Och Lunda här. Ja. Är domna nöjda också? Ja, alltså det här ser lite strul med Runnetors trafik och vägvisning och ja, jag tycker det är lite så. Det är som landet, det är dåligt med skyltar. Ja. Instruktioner. Ja, då kör vi. Är bra Mia, lite ut till höger men ingen fara, ligger vi bra. Jag tänkte säga de där fairwaybunkrarna, annars brukar jag ju gilla. Ja, annars går det snabbt att räkna fairwayträffar. Ja. Nej, men nu finns det chans. Ja. Mia har tagit ledningen, är två upp i dammatchen. Medan Janne är två mot Runne. Katta och Janne i lag, vi spelar match idag.
häftigt. Spela en vulkankrater. Bra för Ronny. Nu var det bra balanshälsning. Jättegott slag. Och den rullar på där. Fairway. Hamafi klubbhus. Vi spelar i kratern. Vi är fram på hål 8. Tufft kort hål. Nu är jag redan 4. Det är bra slag, Mia. Här. Och så, visst, kanon. Ja, det ser bra ut för Runne och Runne Fet och Tulin fru. Runne är iven med Janne nu. Ska vi se om fru Runne kan daska upp en järnsexa. Bra, Katta! Ja, man har en ganska tuff chip upp på grin. Kanske blir jättebra den. Ja. Du! Ja! Nu börjar han använda sig av fula tricks här. Han lägger upp den snyggt genom att knocka Mias. Ja! Fula tricks, eller hur Mia? Han kör med. Det är framme på hål 11. Janne leder med 1, Mia med 4. Så att ja, eftermiddagen här behöver nog Janne ta den här matchen. Även inte jag så intresserad av det. Fint par 5. Ja, det är ett bra slag. Det är en duff igen. Mia, vad är det här för väder? Ja, det är verkligen inte bra. Nej, det är inget badväder. Ta upp med både reseledaren och tävlingen. Ja, precis. Och risken är att Janne... Ska du ta upp det med GK också? Ja. Risken är att Janne Katta inte kommer bada när det regnar. Nej, det är klart. Nej. Men det gör ju vi. Det, ja, självklart. Du är ju bikini, älskling. Ja, det är några regndroppar de gillar inte. Bra, Katta! Det är en aning så. Ja, bra, Katarina. Mia är nu dormig i sin match. Janne leder på med 1. Och den är nog out eller kan. Ja, den är borta. Ja, nästa va? Ja, den är kommit över, men jag tror det fortfarande är bit. Jag tar en till. Janne, du pratade om att vi har 3 förkortningar va? Ja, just det. RK, TK och GK. Vi har ju reseledning, ja. RL, ja. Ja, precis. Sen är det... Bra slag, Katarina! Momentum! Kom igen! Och sen har vi TK då, det är tävlingskommittén. Mm. Och sen så har vi även GK. Ja. Ja. Det är alltså gnällkärringarna. Ja, och det bottnar i att de säger nej och så slår de upp bollen 2 meter från pinnen. Den är för kort. Nej, de är sällan nöjda. Men de är mycket trevliga ändå. Så ja, bra.
Ja, det är bra, Mia. Ja, den är kort. Plopp. Här blev lådan. Jag skulle gå emellan. Men ankaret i lager och nu till lin. Ja, är du nöjd idag? Ja, va? Spelar bra. Ja. Fru Rönne, är du nöjd? Nej, men jag är inte så missnöjd då. Nej. Men det är klart att kommer en sån här klippa här. Det är inte lätt svårt. Att gå på henne. Nej, det tror jag det. Ja, Janne ätit upp, men det är fördel Rönne på det här hålet. Hål 17. Äntligen har det slutat regna. Och solen är på väg till eftermiddagen. Mycket uppstuds, nej. Katarina summerar dagen. En väldigt trevlig dag. Mia har varit helt fantastisk idag. Hon har slått ut alla idag, tror jag. Ja. Alla fina slag. Jag försökte, jag men jag kom långt efter första nio, så det var lite svårt att ta igen dem. Janne. Jag har stånd i 3 år, ja, tror jag. Janne, sen har vi något som heter debaclet på Castello Gandolfo Golf Club på 18. När du ledde med ett. Ja. Det är inget vi ska prata om. Nej. Det är lite... Jag kände igen med Vasa eller på Helsingborg TC där hos Atom för några år sedan. Nej. Vi delade upp wedge som var en halv meter kort. Som sen krävde 2 wedge-pitchar för att ta sig upp. Så runden räddade den matchen, var 2-3 kvar. Det var han nöjd med. Fördelning. Delning, precis. Ja. Ja, mycket bra match. Mycket bra match. Kul match på golfbanan. Och nu så gäller det Irish Greensand på eftermiddagen. Härligt. Ja, visst. Ja, en extra idag. Och en extra hälsning till alla er på Götaström. Hoppas ni har det bra. Det har vi. Ta utslag. Vad ska vi ta? Ja, nu ska jag prata utslag. Det är härligt. Nu ska jag få slå mitt första andra slag. Det ligger i vattnet. Du, din förra drive. Vad hände med den? Ja, du behövde inte betala om pilsen för det var förbi och jag tio, men vad hände egentligen? Ja, det kan man verkligen undra. Nej. Hur lång var den? 40 cm. Ja, med full sving. Full sving. Det är inte lätt. Nej, den är för tajt, den är. Kommer det en badboll? Ja, den älskling, älskling, finns i sjön? De finns i sjön. Det gör väl din med? Ja, jag vet. All square! Vi rullar vidare. Det är den min. Fantastiskt bra golfhål. Solen har återvänt till Rom. Jätteskönt. Mia slår sitt andra slag. Fin par femma. Visst! Bra spelform, TK. Ja, kanonbra. Ska TK sköta det, strålande. Flyter på bra. Känns som man kan eventuellt lägga över det ansvaret till vecka 7 om det inte blir för mycket jobb. Absolut. Ja. Men för nästan tyngd det som anställd i bolaget då. Inte bara som konsult. Nej, precis. Det är ju billigare att ha mig som anställd. Ja, så är det. Ja. Kommer vi. Liten. Jag har inte så mycket uppe som jag trodde. Vilket slag. Ja, det är bra, Mia. Katarina inspel på 9. Hon och Janne 2 ner. Hela vägen. Upp där då, ja. Upp där då. Den är hur bra som helst. Härligt. Det är något gjort det här hålet. Vad hände? Vad hände med vad mitt favoritslag? Där? Jag la ju upp den så. Ja, men jag älskar ju de slagen. Ja. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Så är det, men vi har väl en. Eller den i bunken kanske. Eller var den på vägen?
inte ni ska ha den här. Nej. Det där var ju inte roligt på blött. Nian, fint hål. När den vänder ut igen. Janne förbörjar. Bra inspelat tror jag. Är det Bördin? Där är Bördin! Och den finns på film! Får man väl... Ja. Bra där! Jättesnyggt! Nej! Bra försök! Mycket bra slag. Kanonslag. Riktigt bra. Ja, det är om samma som förra året. Att vips är det tre italienare som hoppat ut på ett hål de inte skulle vara. Men de släpper förbi. Härligt. Man kör där det finns plats och spelar golf där det finns plats. Bra Mia! Super! Ja. Ranking av bana igår och idag. Ja, det här är ju bättre layout. Nej, allt är bättre idag. Det var inte dåligt igår. Nej. På något sätt. Men nej. Idag är det grymt. Det här är liksom en stor golfbana. Ja, nu rustar vi för eftermiddagsduschen, känns det som. Ja, lite grepp för Andreas och Mia. Jag tror att det sätta in. Kom igen. Nej, jag som är ung har inga problem med det, men det kanske är ålder, jag vet inte. Ja, vi har ju. Jag och Mia är lite yngre, så att ni kanske ville spela 27. Ta mig och spåla. Det drar ihop sig. Vi har runnit över fyra upp och dormit. Så nu krävs det. Vändning av rang. Janne kan ta slag så att vi får se. Träffar han så bra va? Nej! Åh! Oh! Här är synd! Ja. Chanser för katten. Nej, det kan vara nerver. Alltså det här gräset och jag är inte överens. Jag kommer inte fram. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Ja. Nu måste de ta hålet. Men de kan förmodligen treputta ändå ta hålet. Ja, fru Rune visar vissa nerver här. Det var lite mycket va? Sänk den här Mia, sätter vi press. Nej, det var inte. Det var en av de tuffaste. Ja, det var en ingen bra.
för seger av hål, annars vinner vi. Katarina, du brukar ju spela bra under press. Förlåt. Ja, det blev Mia och Andreas som tog hem en delning. De vann matchen då med 4-3 faktiskt. Så Rune kommer fira kvällen som segrar och ledare och har betalning av den. 2,5 framför Jan och Mia 2. Katta lite efter, hon får speed upp imorgon. Bra golvslag, Katta! Oj, ja. Jättebra slag! Men så jag skulle gjort det förra, Janne! Ja, precis. Ja. Ja, riktigt bra den. Jag tar min putt igen. Ja. Bra älsklingar. Nu slappnar av. Otroligt vackert, fina färger och en härlig regnbåge. 18 hålet, Mia luftar driven för andra gången. Bra, Mia. Det är bra. Jag drog mig lite från lång. Det är för det, jag måste utveckla mitt spel. Bra, Katta. Ja, så lite till mig. Men vi har ju ingen bilnyckel. Det var... Den är bra. Den är riktigt bra. Ja, det var ingen översikt. Kan nej. Det vara Peggen? Ja, det var Peggen. Det måste vara Peggens förtjänst. Var det Peggen, älskling? Ja, det var den. Bra, Janne. Också lätt jättebra. Hej. Bra, Janne. Ja. Ja. Måste... Nej, så kommer det en råtta. Åh! Oh.
tack älskling. Vilken råtta. Det var ett riktigt. Ja. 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 Ja, en sagolik dag. Spelar 3 hål lördag. Idag blir det 27 hål. En lite längre lunch tror jag. Mia gjorde en sanslös birdie nyss. Men vi går här och njuter. Och idag pirrar lite extra i min mage. Eventuellt så är tussen återfunnen. Får det se det senare. Ja, men ja, det blir inte bättre än så här. Försöka tänka på det när man går på Götaström om en vecka i +4 ösregn. Och fru Runny är lika vacker som vanligt. Som har sprungit iväg och mätning i örat. Så det är väl... Säg som ett börj. Ja, men, och det som vi får. Ja. Tycker du så här? Här har vi varit. Sista dagen. Intervju av ledaren. Jag är bra, jag mår bra, jag ska vinna. Skrattar du på ett älskling? Här är jag. Världen snurrar upp mig. Det är jag som mesarna. Ja, just det. Du platsar in här. Ja. Här har vi lite fårkärri som jag med sig. Ja, lite sorgset känns det att lämna Rom för att åka hemåt. Jag hade nog kanske gärna stannat en vecka till här. Härligt, men vi har fått lite sol och fin golf. Och vi ska njuta en sista dag. Och idag är det alltså Ryder Cup-banan Marco Simone som gäller. Extra tungt är det också att lilla älsklingen Tussen fortfarande är borta. Hoppas hon kommer hem. Jag tror det. Ja, jag tar lite närmare med då. Det var strån. Sista dagen och vi har anlänt till Marco Simone Golf Club. Värd för Ryder Cup 2022. En lämplig bana för Italien-touren att slutklaras. Det kommer bli riktigt kul att spela den här banan. Fru Runne har en ny vagn modell. Ja, annorlunda.
nästan på film. Mm, tack. Ja, det var bra. Bojana. Ett mycket inbjudande öppningshål. Par 5, mycket vatten. Bra skick på banan. Mia är sammanbiten idag. Gått upp i ledningen. Vi andra kämpar på. Ja, inget lätt inspel här på fjärde. Det är väldigt mycket bunkrar. Ja, vi har kommit fram till hål 6 tror jag. Jättefin kort hål. Usch vad bra det är. Jag kan inte putta det. Det var 30. Ja. TK, kolla vad vi ska närmast hål. Vi har närmast hål nu. Ja, en jättefin layout och en fin golfbana, men den har tagit lite stryk, det regnade kolossalt i natt. Så bunkrarna är ju en och annan med vatten i. Ja, det är närmast hål här. Damerna har 130 meter, lite dykt. Bra Mia! Ja. Oh, kolla, är det råttor igen? Nej. Det måste vara något annat, va? Eller? Vattenråttor kan det vara. Kattas nya keldjur tycker hon inte om. Hon skulle vilja ha en arg katt här som kunde käka upp dem. Bra katta. Nej, den är jättebra. Ha det. Jämnade ut sig lite på föregående hål. Och stum. Två poängare. Janne en tre poängare. Det innebär att Janne är en poäng bakom mig. Bra katta! Och katta en före. Och Mia är två före. Det är bra! Det är nog faktiskt ...17, 16, 15, 14. Ja, verkar som Janne väljer droppzonen och inte droppar vid råttorna. Riktigt stora grejer här borta. Usch, de är inte mysiga då. Katta? Nej, jag tror inte att det är. Är det kaniner eller är det bävrar eller? Nej, det var några dusen. Jag har aldrig sett någon larv. Hål 8. Efter en spektakulär green så... Janne på nionde.
Väldigt svårt att läsa de här om det bryter eller inte. En annorlunda syn på hål 16. Det kom skyfall i år och inte så lätt att hitta bollen. Välkommen fram till det nionde hålet. Fint golfhål igen. Spännande utslag och inspel. Janne. In. Ajajaj. Aj, nej, nej, där var det en damm. Där har ingen av jag också. Jag skulle bara lyfta upp kullen. Så kan det gå när man inte riktigt går och tittar. Nej. Planera sitt spel utan bara chippa på. Som jag också, men jag hade tur. Ja. Ja, det kommer stå mellan dig och mig. Du leder ganska stabilt. Men jag ska jaga det sista nio. Jobba! Ja, frugan undviker vattnet. Men det är bra, katta. Nu är du på rätt väg. Ja, just det.